En match med många olika ansikten. IFK börjar precis som vi förväntade oss med att trycka djupa bollar mot oss och med att ha en stark uppflyttning och fick ett grepp på oss. Vi var förberedda på det, vi har pratat mycket om det, men jag tycker inte vi hanterade riktigt så som vi hade hoppats. Framförallt så gjorde det att vi inte var bra själva innan vi fick tag på bollen. Och det tog väl sig lite grann, men sen kom ju målet, 1-0 målet i 20:e minuten som är följd av den här inledningen, känns det som. Därifrån tycker jag vi gjorde väldigt bra. Fram till utvisningen så har vi ju vårt statistikblock väldigt fullt med offensiva händelser, inlägg. Vi hade väldigt många inlägg och väldigt många hörner i första halvleks slutfas. Och en hel del skott på mål också. Och börjar i den andan i andra halvlek också. Och kvitterar rättvist, tycker jag. Men i och med utvisning så blir det klart en annan match. Och vi hade ju dessutom fått Orlov skadad och ett byte redan gjort på något sätt med forwards där, hur vi skulle spela. Det var lite, inte helt enkelt i det läget att hitta optimal uppställning, men så det gjorde att det blev väldigt mycket försvar resten av matchen, och 35 minuter en man mindre var 5 minuter för långt. Vi klarade 30 minuter lite drygt och förlorade med 2-1. En dramatisk match blir det då. Så här efteråt, mycket känslor när man förlorar. Men det är bara att komma igen. Totalt sett en bra prestation ändå av oss, tycker jag. Janne? Egentligen ganska, en bra beskrivning av Pelle, tycker jag, matchen. Vår inledning, första halvlek är väl kanske bland det bästa vi har gjort i år i alla fall. Jag tycker vi får bra tryck på dem. Även om vi inte skapar så mycket målchanser så är vi ändå väldigt mycket på deras plan. Det var bra passningsspel, bra rörelse i vårt spel när vi väl vinner andra bollen. Och även spelar oss fram, så den delen är jag jättenöjd med. Sen efter målet så fullständigt dör vi. Och det är som Pelle säger, de har där Andreas gör ju en fantastisk bra nere vid stolpoten, så är det ett par skott utifrån det blir lite, för de får tryck på oss. När vi går in i paus så känner jag att nu måste vi vända det här, för annars vi är energifattiga. Och vi var liksom precis som vi var klara med matchen. Och vi går ut andra halvlek och är precis lika dåliga igen, alltså. Passiva och stillastående, och Gävle nästan kör över oss under en period. Till slut gör de ju målet. Det kommer fullständigt logiskt. Och sen reser vi oss väl något då, direkt efter målet. Vaknar till liv kanske. Och sen Gunnars framspel till Totte är jättefin där. Där Viken då river ner honom. Och den utvisningen räddar ju matchen till oss. Annars kändes det som att vi var på väg i helt fel riktning då. Och Gävle i helt rätt riktning. Så att, och efter det så tycker jag faktiskt, om man då tar tredje delen som sagt efter utvisningen, så tycker jag faktiskt att vi gör det rätt så bra. Vi såg ett lag i torsdag som spelade 40 minuter mot oss här. Men man med och skapar inte en målchans i Djurgården. Och jag tycker ändå vi skapar. Det blev procentspel, jag bytte in Sim för att få in en vänsterfot till för att få in inlägg. Det blev spelvändningar på deras planer och inläggsspel. Och det är några bra chanser. Totta har en och Sim nickar stolpen när han kom in, och till slut så trycker då Imad in den. Så även om det inte blev många chanser så tycker jag ändå att segern blev ganska logisk till sist, 2-1. Men det är som sagt, det är utvisningen som räddade oss idag. Du vet i tusan hur det hade blivit annars. Kändes energifattigt, kändes... Jag vet inte hur jag ska säga. Men samtidigt då en väldigt bra... Det är väldigt bra vinnaren då. Om man då tycker att man inte gör det bra, så att säga. Så att imponera av Gävle. Där de riktigt satte oss i skruvstädet under en halvtimmes tid ungefär. Så att vi ska vara nöjda att vi kom undan med som vi gjorde. Har du några frågor? Janne, då är jag Kalilu och Tellin framförallt slänger in det framåt. Då var du Kalilu. Ja. Nej, jag visste ju att han skulle göra mål. Han sa inte, nej, det här är ju bara ren, det är ju bonröta hur det blir ibland. Och nu har Isak kommit in lite före och nu fick Imad är ju en mål. De är ju målskyttar båda två. Jag tycker det är bara två bra alternativ vi har att ta in. Så att idag fick det bli Imad och då, det blev bra. Förklaringen är att ni startar så bra och sen kraschar. Ingen förklaring alls, jättekonstigt. Alltså att det trycket vi har första 20-25. Det har man liksom inte en hel halvlek. Så allsvenskan är så jämn. Så det brukar jämna ut så här med ena laget. Men att det är så oerhört stor skillnad. För jag tycker vi är riktigt bra. Och sen tycker jag Gävle är riktigt bra. Att det delar så tydligt. Det är faktiskt
Det är inte ofta det är det, utan att det börjar ut och jämna ut sig lite grann, det gör det i matcherna, men inte så tydligt som idag. Jag har ingen förklaring till det. Pelle, vad ser du med utvisningen där som beslutet Anders svarade? Ja, det är svårt att, jag behöver se det på DVD, det kändes som att det var en utvisning i alla fall. Det finns ingenting. Men sen om han, hur han, om han hade kunnat gjort något annat, det vill jag nog titta på DVD för att ha en åsikt om. Pelle, vet du här med Orlo? Nej, jag har inte fått något svar. Han är på röntgen. Och var han råkade ut för? En fotledsskada. Han tappade snittan landare? Ja, svunnit upp oerhört som befarar en fraktur. Janne, Andreas Lindberg har inte stått i allsvenskt mål på ett tag. Liksom. Han kände honom oro att han skulle hoppas in här idag. Nej, alltså... Det är väldigt lugnt om en pond. Ja, nej, Andreas är en jättebra målvakt. Alltså, det han visade senast och de matcherna han stått i år innan. Han har ju stått några träningsmatcher med, så han varit jättebra. Så att det, jag har ingen som helst oro. Och därför hade jag liksom känt att glappet var för stort, så hade vi nog kunnat ställa David och sen någon utespelare få ta in sparken och den här delen. För då hade han klarat av det, David. Men det finns ingen anledning liksom att ändra i någonting utifrån det då, eftersom Andreas är så pass duktig som han är. Och det imponerar. Han är målvaktstränare och målvakt och går in och tuff mental. Och yeah, är bra. Roligt att se honom där ute. Lugn och sans. Eller vad betyder det för er? Liksom, möjligt stort avbräck är att Orlov förmodligen är borta ett tag Ja, alltså Micke och Jakob spelar väldigt bra ihop tillsammans. Och då behöver vi sätta in någon annan där istället. Orem och Törnros och Belander har vi har tre andra forwards. Så att vi får jobba med det i förberedelse inför nästa match, om nu Jakob är borta till att börja med mot Halmstad. Vi får väl vänta och se här vad röntgenundersökningen har lett till innan vi tar ut någon långtidsskada. Men det gäller att jobba ihop ett nytt par på något sätt. Och det har vi ju gjort under försäsongen, så att det ska väl inte vara omöjligt det heller. Tyckte du Olmo skötte sig? Han skötte sig bra så länge det var två forwards. Men det var svårt för honom när det var en forward. Han grävde ju fram situationen som ledde till 1-1 bland annat. Men målvakter då? Hur svårt var det att ta ut målvakter då? Ja, det var ganska svårt. Jag såg Emil gjorde en väldigt bra match i premiären. Gjorde ingenting att klaga på i något skede på något sätt i den matchen. Men som vi bedömde den här matchen och tittade på helheten, så vägde det över för Hugosson i alla fall. Men det var ett beslut som vi verkte fram under veckan. Och Hugo gjorde en jättebra match igen. Och han också. Så att det visar att vi har två riktigt bra målvakter. Och var det Hugossons spel som vägde över? Ja, vi förväntar oss en del inläggsspel och en del djupledsspel i just den typ som blev i början. Då är samspelheten mellan honom och backlinjen lite större. Marcus Hansson som första alternativ som är mittback? Ja, han eller Asp. Men eftersom vi hade liksom redan gjort, Johan var ju den som var piggast inne. Så vi kanske har då kanske det blir en bra lösning med att ha Micke på mittfältet. Och det tyckte vi kändes väldigt bra när Micke spelade mittfältare och där Marcus kom bra in i mittbackspelet. Jag hade ett annat alternativ med Asp som spelade mot Mjällby för några veckor sedan, så att vi hade lite olika lösningar. Janne, full pott efter två matcher, något du vågar hoppas på det? Ja, jag tänker inte så, utan det är en väldigt bra inledning och de poänger man har kan ingen liksom ta ifrån den, så att det är jätteskönt. Ja. Sen som sagt, det är väldigt många matcher att spela under en fotbollssäsong, men jag tittar mer på hur vi agerar där. Jag är jättenöjd med 3 poäng. Jag är som sagt inte nöjd med hur vi agerar idag under långa stunder, och det är väl mer det jag liksom är fokuserad på i så fall. Men jätteskönt med en seger, absolut. Nej, det kan jag inte säga. Så jag har inte sett på träning och killar har inte sagt det själva. Det är möjligt att det fanns någonstans, att det blev ett energitappet blev större. Men vi ska inte skylla på det. Så enkelt kommer de inte undan. Så de ska få skylla på det att vi spelade match i torsdags. Det är måndag idag. Så att, nej, det skillnaden var för stor i matchen för jag ska vara nöjd med det. Bra, tack ska ni ha för idag.